Så, okej. Vi har tagit ut en Audi e-tron GT RS för testkörning. Och testpiloten den här gången heter Bengt Åke, en van Audi-förare. Kan du berätta lite vad du kört för Audi innan? Jag kör själv en Audi e-tron 55 sedan 15-16 månader. Okej. Får vi se? Ska vi prova att accelerera den här, ja, GT:n? Vi har boostläget, fyrhjulsdrivning och 646 hästkrafter. Och nu släpper vi. Japp. Då fortsätter vi att köra Audi GT e-tron RS. Nu har vi bytt miljö fullständigt. Vi kör stadstrafik. Det intressanta med den här bilen är att den är oerhört civiliserad och faktiskt ändå rimligt bra komfort trots att det är en så pass extremt sportig bil. Vad säger du själv, Bengt-Åke, om att lotsa fram den här låga, breda sportbilen inne i stan? Ja, det är verkligen inga problem att ta sig runt på något sätt i trånga utrymme. Och komforten är helt enorm, även i de här hastigheterna på skumpiga vägar. Ja, det känns som att fjädringen är väldigt väl avstämd. Alltså, om man jämför med många andra prestandabilar, så den sätter sig väldigt bra när man kör fort på både krokiga vägar och hög hastighet på motorväg och så. Men ändå är den behaglig inne i stan med fartgupp och lite annat. Ja, väldigt adaptivt chassi på den. Helt enormt, måste jag säga. Vi har kört på gatsten och det märks ju inte inne i bilen, vilket vissa extrema bilar ristar man ju nästan ur lungorna på, så väl djurarna. Så verkligen. Då går vi upp på E22 motorväg, eller ja, det är inte motorväg, det är 2+1-väg. Bilen är oerhört snabbt uppe i de här 100 som gäller. Vi har ju noterat att den här bilen är väldigt okänslig för spårbildningar i vägen. Det är också ganska ovanligt med bilar som har så här breda lågprofildäck. Vad säger du om stabilitet och beteende på en sån här väg? Ja, det är verkligen imponerande. Jag har haft breda bilar innan och de tenderar ju att spåra ordentligt. Det är ju så här, är en ny beläggning just där vi kör. Men aldrig varit med om någon så här. Den bara flyter fram oavsett vilket underlag du har och hur du kör den. Det är helt seamless. Vi körde ju lite tidigare där det var gamla dubbspår eller tung trafikspår, vilket man nu vill kalla det. Och där gick den ju väldigt riktningsstabilt jämfört med vad många andra motsvarande bilar har gjort. Ja, absolut. Jag skulle vilja ut och mäta lite bredden på den här hjulbasen. Ja, vi får rota lite i det. Men det är, vad ska man säga, det sammanfattningsintrycket är ju ändå att det är en väldigt mångsidig bil. Det är inte bara en bil som är snygg att titta på, utan det är också en bil som fungerar både på långkörning och i vardagen egentligen. Ja, det är ju en riktig GT-bil, alltså en riktig långfärdsbil, och sen är det ju en extrem sportbil, verkligen. Plus att du faktiskt kan med gott samvete ta och köra några mil och köpa en pizza utan att känna dig som miljöbov. Ja, verkligen. Vet inte, Stefan, när du har laddat den, vad du har för laddeffekt på den? Den kan ladda upp till 175 kW. Jag har laddat den med 148 på Ionity. Ja, jag tror Ionity på många ställen, om det inte är en Porsche, har nog strypt det där, känns det som. I och med att bilen identifierar sig själv så vet de om vad det är du kopplar in. Japp.